Nu följer nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Allesammans och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen idag med nummer 128 och huvudrubriken Australiens fall. Jag heter Maria Salander och med mig min vän och kollega Ingrid Karlqvist. Hallå, hallå. Australiens fall, Ingrid. Ja, vi har nåtts av mycket skrämmande bilder som vi ska visa för er. Det verkar redan ha blivit en fullständigt totalitär polisstat. De har ju varit i lockdown ända sedan detta började. Fram och tillbaka, men väldigt mycket lockdown hela tiden. Väldigt stränga sådana. Och nu jagar insatspoliser, vanliga människor på gator och på badstränder. Det är helt crazy. Mm. Det är helt crazy och jäkligt läskigt inte minst. Och också om man betänker hur ändå snabbt det här fallet gick när det väl hände. Vem kunde trott för 1,5 år sedan att ett civiliserat västland som ju ändå Australien är skulle bete sig så här mot sina egna medborgare. Det är otroligt otäckt. Vi ska se lite klipp lite senare. Så det var någon som sa att de har återgått till vad? Den fångkoloni landet en gång startade som. Just precis. Ja, och ni vet ju kanske inte det, men det är ju också så att de låter sånt där sina egna medborgare lämna landet. Nej, och ingen får komma in. Så är det. Det är svårt att tro att det är sant, men det är det. Demografikatastrof, lite halvtungvrickare där, men det handlar ju om våra nya medborgare från Afghanistan i ganska stor utsträckning. Ja, jag tror inte så många av dem är medborgare, men de har i alla fall uppehållstillstånd och nu så ska de väl, nu hämtar vi väl hit ännu fler. Det här har påverkat Sveriges demografi, precis som en hel del människor sa redan för ett antal år sedan att det skulle göra. Vi ska prata om det alldeles strax. Och sen har vi en dumstrut att dela ut. Ja, det är Alexandra Pascalides som har gjort det igen. Hon går från dumhet till dumhet. Ja, faktiskt. Och vi sa precis det innan vi började nu, att vi måste hålla igen lite nu med och de värsta smädesorden. För man blir helt matt när man ser henne. Vi har ett klipp där, från bokmässan där hon då modererar Mustafa Panshiri. De sitter och pratar om hans nya bok som han har gett ut som handlar om integration och sådär. Och hon uttrycker sig så korkat, kanske vi ska säga, så att man undrar om hon driver med oss, men hon gör nog inte det. Nej, det gör hon inte. Det är helt makalöst att någon fortfarande vill anlita henne för någonting. Det har ju varit den ena skandalen och dumheten efter den andra. Mm. Ja, Sverige i ett nötskal på något sätt. Men du, först och främst. Så ska vi prata lite grann om att Fredrik Federley, som vi ju trodde kanske sådär skulle försvinna lite ut i kulisserna efter alla pedofilskandaler och annat som har liksom varit i sfären kring honom. Han vill bli präst. Alltså det är helt makalöst. Den här mannen vägrar att försvinna ur offentligheten. Jag tror att han i princip hellre tar livet av sig än lever ett helt vanligt svenssonliv. Alltså han har varit i rampljuset och han är ju väldigt
flamboyant höll jag på att säga. Men vad är det för ett ord jag är ute efter? Det är han det också. Men alltså han måste vara i rampljuset. Jag kommer inte på vilket ord. Ja, han är väldigt uppmärksamhetssökande hela tiden ju. Mm. Han är en person som har väldigt stort behov av att vara i centrum och väcka uppmärksamhet helt enkelt. Nästan som ett litet barn som står och skriker, titta på mig, titta på mig. Mm, precis, och jag menar när då den här skandalen briserade för ett år sedan eller så. Att han hade levt ihop med en flerfaldigt dömd pedofil, dömd till ett väldigt långt fängelsestraff. För han hade då förgripit sig på sin sambos barn, döttrar. Och sen så blev han plötsligt homosexuell. Och Ja, den här pedofilen blev från små flickor till killar. Ja. Ja. Och först så verkade Fälli tro att han skulle kunna snacka sig ur det genom att påstå att han hade inte läst domen och så. Men de där grannarna där, de var ju riktigt rasande. Så de skickade ju hela tiden liksom ny information till framförallt stoppa pressarna. Mm. Och till sist då så bestämde han ju sig för att sluta som centerpolitiker. Och sen så försökte han göra comeback genom att bli gullad med av Carina Bergfeldt i hennes talkshow. Mm. Och hade inte hon varit där, vad heter hon nu då, Hanna? Åh, nu står det helt still. Hellström, något sånt. Ja, radiojournalisten i alla fall. Ja. Ja, för att hon var ju den enda som ställde vettiga frågor till honom. Men hur vill man ligga med någon som ligger med barn? Man tror att Carina Bergfeldt skulle trilla ur soffan. Hanna Hellquist heter hon. Hanna Hellquist, ja. Bra. Fick vi ordning på det. Mm. Nej, så det gick ju inte som han och Bergfeldt hade tänkt sig. Nej, så då fick han dra sig tillbaka lite igen. Sen så skulle han ju då göra... ställa upp i kyrkofullmäktigevalet. Mm. Det kan ha kommit före Bergfeldt, men hur som helst så liksom lanserade han sin kandidatur och då blev han väldigt kritiserad för det, så det fick han dra tillbaka. Och nu har han kommit på det perfekta. Han läser teologi, för om han blir präst då kan han ju bli en ny Lars Gårdfeldt och allt vad de heter, de här gayprästerna. Ja. Och så blev han en viktig person igen och så står han fram och talar i predikstolen och bombarderar folk. Äntligen med sina stod Federley i predikstolen. Just det. Den berömda inledningen på Selma Lagerlöfs roman Gösta Berlings saga. Ja, precis så. Äntligen stod prästen i predikstolen. Jag kan inte läsa den här artikeln på Samnytt, för jag är inte inloggad och jag har inte inlogget heller, så du får berätta om det är något mer intressant. De slänger ut den varenda gång tydligen. Så att, ja. Men jag kommer ihåg inloggning. Så jo, då är det ju det. Att det alltså, man hade ju till nöds kunnat tänka att ja okej, men han är kristen då. Så att då vill han liksom söka Guds förlåtelse. Så han vill verkligen göra gott för Gud genom att läsa teologi och försöka bli präst. Nej, han har alltså genom åren hånat kristendomen. Till exempel har han skrivit så här på Twitter: Jesuskvinnan kör hårt idag utanför riksdagen. Hon berättade också att Jesus älskar mig. Tack, sa jag, men jag hoppas på en annan man. Min uppriktiga och ärliga mening om religion är att det är tomtar och troll och hokus pokus, men man får tro på sånt om man vill. Det där med religion, ja visst, det där med religion, va, vilken goja. Precis som Bibeln är full av skräp. Ja, det är bara, så har det hållit på gång på gång på gång. Och ska vi ge honom the benefit of the doubt? Han kan ha gått och blivit frälst. Men det är liksom inte det han har berättat om i de här artiklarna. Utan det var ju det att kyrkan var snäll mot honom när han hade det pedofilsvårt. Ja, det känns som att vi tar hans omvändelse med en rätt rejäl skopa salt. Den som lever får väl se om det är något varaktigt. Det kan ju vara så att om man är en person som har ganska mycket på sitt samvete så känns det skönt att få Guds förlåtelse. Och, ja, så kan det vara. Jag håller inte det för omöjligt, men det känns ju som att det har liksom skett på ett
sätt som är väldigt opportunt för honom. Om man ja, och vi har ju sett de senaste decennierna hur fler och fler människor använder Svenska kyrkan som språngbräda och för att gå ut med sina egna personliga... Ja, men de föredrar liksom i sexlivet och byter kön och allt sånt där som är liksom helt främmande för hur kyrkan var förr i tiden. Mm. Så att, Vi lämnar Fredrik Federley därhän så länge och kastar oss in i demokratikatastrof har vi också, men demografi. Katastrofen. Det är Fria Tider som har plockat upp en rapport från SCB som ger vid handen att 12% av Sveriges 21-åriga män är födda i Afghanistan. 12% i Afghanistan. Och då vet vi ju genom all rapportering från alternativa media att de här männen är ovanligt kriminella. Mm. Alltså de är gravt överrepresenterade i våldsbrott, i sexualbrott och ja, du kommer ihåg alla de här badhusincidenterna och ja, det har ju varit det ena med det andra. Och 12% av landets 21-åringar är födda i Afghanistan av männen, det vill säga. Nu är de kanske inte 21, de kanske är 41 i vissa fall. Men det spelar ingen roll, alltså det är ändå... Och jag menar, jag kommer ihåg när du och jag började med detta för en, ja, drygt 10 år sedan någonting. Då såg vi några filmer på YouTube tror jag som handlade om det här med demografin. Och om det fortsätter på det här sättet så blir svenskar i minoritet och vårt enda europeiskt land. Och man var liksom, men nej. Ja, för det verkar så, det kändes så overkligt. För då när man gick ut på stan såg man ju fortfarande flest svenskar. Mm. Nu, 10 år senare, är stadsbilden en helt annan och siffrorna håller, det nafsar oss i hälarna. Visst, så nu är det liksom lättare att ta till sig och egentligen handlar det ju bara, it's the demography stupid. Vem var det som skrev det för 100 år sedan? Var det inte Bill Clinton? Var det? Jag tror det. Okay. Mark Stein har använt uttrycket också, vet jag, i artiklar. Och framförallt så var det så här att redan för ett antal år sedan, 2018, så gjorde en amerikansk professor som heter Valerie Hudson en beräkning av liksom Sveriges demografi i dåläget och framtidsvis och så vidare. Och hon konstaterade att redan då 2018 hade Sverige en större könsobalans än Kina och Indien. Två länder som hon har studerat då i 17 år. Kina har haft världens största obalanser i könsfördelning tidigare. De hade bara 117 pojkar på 100 flickor medan Sverige då hade 123 16-17-åriga pojkar på 100 flickor. Så att vi har ju vetat det ett tag, alltså hon skrev redan då en debattartikel om detta i Göteborgsposten och varnade för den här utvecklingen och kunde också konstatera det också att just när man har en extrem könsobalans, alltså när det är så mycket fler män så brukar det nästan alltid utan undantag leda till våld på något sätt. Det hade det gjort om det hade varit 123 svenska pojkar på 100 svenska flickor också, men inte alls i den omfattningen eftersom svenska män inte är alltså till närmast lika våldsamma, tvärtom för lite våldsamma många gånger eftersom de inte ens försvarar sig själva. Så att det här är på alla sätt en verklig katastrof och vi måste få på något sätt få igång en seriös diskussion om hur återvandringen ska gå till. Hur kan vi göra den på bästa sätt så att det blir en win-win för båda parter? Vi vet ju att det är många, många invandrare som egentligen inte trivs här. Framförallt de från Mellanöstern som aldrig har lärt sig språket, som bor i de här kriminella områdena och som går på bidrag och liksom inte har någon mening i tillvaron. Och jag skrev ju i min bok, vilket den här finska forskaren, demografiforskaren, vad heter han, Kyrö
någonting som har varit intervjuad i Swebtv och som har skrivit artiklar för Greta. Han påminner mig för han mejlade mig för ett par timmar sedan. Och han sa, då hade han läst min bok och då så sa han så att du har helt rätt, för jag skriver ju det, att det är bättre att ta en stor, en gigantisk ekonomisk förlust för att betala för dessa människor, se till att de kan leva ett gott liv för resten av livet, även om det så skulle betyda att vi måste sänka vår standard och gå 100 år tillbaka i tiden, för det kan vi med svensk strävan bygga upp igen. Men om vi förlorar vårt eget land, om inte vi längre får vara i kraftfull majoritet i vårt eget land, då är det kört. Då spelar det ingen roll hur många chipspåsar du kan köpa eller hur många bag-in-box du kan köpa. För då har du verkligen ingen mening kvar med livet. Nej, jag tror att de flesta förstår nog att det rent praktiskt skulle låta sig göras. Det finns sätt att göra detta trots, du vet, konventioner som vi är bundna av och så vidare. Som de alltid brukar vara. Ja, visst. Jag tror att alla förstår att det hade gått att fixa. Men problemet, det stora hindret som ligger i vägen, är ju då att det är politiskt omöjligt än så länge. Så det är därför det är viktigt att AFS kommer in i riksdagen, som är det enda parti som öppet talar om att det behövs en stor återvandring, massåtervandring. Sen är frågan om deras retorik är politiskt möjlig än så länge eller inte, eller om det fortfarande, om det är så att den här lite mesigare, betydligt mesigare mellanmjölksvarianten som SD erbjuder är det enda som är fortfarande är politiskt gångbart i Sverige. Då pratar vi om nyligen det här med öppen svenskhet och så vidare. Visst. Att svenskarna är inte redo att släppa sargen där ännu. Nej, men jag tror att de flesta svenskar tänker att öppen svenskhet, det gäller ju de som redan har liksom försvenskats. Och så är det någon annan. Men jag menar, det handlar om de stora grupperna som har kommit de senaste 20-25 åren. Där liksom de står för 80-90% av alla arbetslösa. Så jag är på Tobias Hübinettes blogg. Ja. Jo, nej, men jag tänker kanske inte just att folk är förvirrade kring begreppet öppen svenskhet eller sådär, men det är ett exempel på där SDs retorik är betydligt mildare än AFS, och kanske är det fortfarande så att, för SD började ju prata efter förra valet när AFS gick till val på just det här med återvandring. Det började ju SD så smått använda sig av ordet och började öppna upp för att vi kan ju ge, vi börjar med frivillig basis och så vidare, och sen så ska vi naturligtvis utvisa de som är här illegalt och kriminella bla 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 liksom. Men att man måste, är du med? Man måste ta det så baby steps, och frågan är om folk är redo för den öppet ganska vassa retoriken som AFS har. Men jag tänker så här, att vi kan inte vänta 10 år till när landet redan är i totalt förfall, och att då rösta in AFS. Jag menar, det borde finnas 4% av de röstberättigade i Sverige som förstår att detta kommer att bli den enda möjliga lösningen och kan rösta in AFS. Sen de stora massorna, de kommer fortfarande säga, fy vad dumma ni är, vad elaka ni är. Men om 4 år till eller 8 år till så kommer de att säga, tack gode gud att det finns ett parti som har fattat detta. Och vi måste gå i spetsen och se till att få in dem. Vi går ju i spetsen. Jag bara pratar om hur gemene man tänker. Men gemene man vill inte gå i förväg och vill ta det lugnt. Men då förlorar vi landet. Nu ska jag bara säga innan vi går ut, han heter Kyösti Tarvainen. Så blev det rätt. Inte Kyösti, eller? Det kanske uttalas Kyösti. Finländska lyssnare och tittare får rätta oss. Jag tror att det uttalas Kyösti. Vi får se hur det blir med det valet när det är timmar om ett år. Om folk då är redo för AFS-retorik. Det är ju så att, ska bara säga det snabbt också, en väldigt orättvis grej är ju att AFS kan omöjligt få det mediautrymmet som kanske egentligen skulle krävas. Det är ju så fiffigt ordnat i Sverige att, jag menar,
Man bjuds inte in till debatter och så vidare. Det är inga sådana småpartier för att vara med i den offentliga debatten. Alltså, utan det är bara redan sittande riksdagspartier. Så det är ju liksom hela systemet är ju riggat för att de som redan är i riksdagen ska sitta kvar och de som är utanför ska hålla sig där. Ja, men du, nu går vi raskt över till dumstruten. Ja. Ja. Det var ju alltså tydligen bokmässa i helgen i Göteborg i ett lite nerbantat format, men i alla fall med folk på plats. Och av en outgrundlig anledning så anlitas fortfarande Alexandra Pascalidou som moderator för olika debatter. Och då, debatt, det här skulle vara ett samtal med de här Mustafa Banshiri som har kommit ut med en bok som du sa. Om hur man kan integreras, om hur man kan bli en del utav Sverige. Och så han är, vad heter det, SVT-journalisten Diamant Salihu. Som också, jag vet inte, han har inte skrivit någon bok, men alltså om detta. Men det var de två som skulle diskutera. Så, som moderator ska hon ju liksom leda samtalet och så. Men hon börjar att liksom mopsa sig mot Panshiri. Hon säger så konstiga saker som, så han tappar fullständigt tråden. Ja men, jag tror inte han var inte snabb nog och liksom, du vet, utmana henne och säga, men hallå, vad säger du? Vad är det här för dumhet? Utan han försökte förklara det som för en femåring. Framförallt i den andra delen av det här hopklippet som jag har gjort, det är två liksom separata samtal som jag har fogat ihop bara för att ni ska få ett smakprov. Så säger innan vi kollar på det här klippet att Mustafa Panshiris bok heter 7 råd till Mustafa, så blir du lagom svensk i världens mest extrema land. Mm. Och där erbjuder han då sina råd till nyanlända hur de kan närma sig svenskarna mer. Anpassa sig mer helt enkelt på olika sätt och även underlätta sitt eget liv då naturligtvis. Och den har inte varit helt okontroversiell. Både du och jag kan säkert tycka att men jösses, skulle det vara så farligt. Men en av de grejerna jag vet att den föreslår, det är att man ska överväga att byta namn. Ja, just det. Lite svenskare namn. Och en annan grej då, det är ju att Mustafa Panshiri tycker att man kan gå att göra lumpen. Mm. Och vi ska se vad Alexandra Pascalidou har att säga om det. Du hänvisar till Diamant Salihus krönika i Expressen, att man ska göra lumpen, va? Ja. Förklara, varför är det bra? Därför att lumpen som Diamant skriver i den krönikan är ett av de sammanhangen där din etnicitet, sexuell läggning, kön inte spelar någon roll, utan du är där för att utföra en uppgift och det är ett bra sätt att mötas, det är ett bra integrationstillfälle. Men hur kan lumpen vara ett integrationstillfälle när en ytterst liten minoritet av svenskar gör lumpen? Alltså det är säkert flera som studerar djuphavsfiske eller något sånt där än dem. Det är ju en subkultur och den innehåller ju också moment som, alltså militära moment, att man ska lära sig montera ihop ett automatvapen. Och är det verkligen klokt? Varför skulle de, eller varför, jag förstår inte, det är ju under Försvarsmaktens ögon och de har ju, de gör säkerhetskontroller, de vet vilka som är där, vi har gjort lumpen i hur många år som helst. Men det finns ju forskning som visar på att människor som har varit militärer också begår brott. Vi har flera såna här fall i Sverige, inte minst Mattias Flink, polismorden i Alexander bland annat och så vidare. Så jag tänker så här, varför just göra lumpen? Som jag sa, det är ett bra sätt och en bra miljö där man samlas och har ett gemensamt mål att till exempel försvara Sverige och träffa alla från olika etniciteter och hitta någonting man tillsammans kämpar för. Man behöver inte hålla på med automatvapen om man inte vill. Jag tänker när jag läser din bok att den har ju väldigt... Alltså de som känner ett utanförskap, att de inte har fått en chans att komma in. Alltså om ni såg till exempel i somras Strandvägen, när de här bilarna kom från många förorter och ställdes här, så gjorde Studio 1 ett reportage om det. Och då säger vissa av de som blir intervjuade att varför ska svenskarna bo i de här fina husen längs Strandvägen? Varför bor inte vi där? Varför får inte vi de möjligheterna? Så det finns en... Så här, är det ett förakt? Det är väl ändå en ganska rimlig fråga. Varför de inte bor där? Varför inte de får bo där?
Jag förstår inte riktigt, eller alltså, de som bor på Strandvägen, de har ju bott där generationer tillbaka. De liksom, det har ju ärvt, så jag menar, de har ju varit här sedan långt tillbaka. Och kommer man till ett nytt land och bott där i 30 år kanske och alltså vuxit upp, det tar tid att göra en klassresa. Absolut, men menar du att man ska acceptera segregationen? Är det det du menar? Självklart inte. Jag har inte accepterat den. Jag har ju själv tagit mig ur det. Och många andra då kanske har de också vill göra det. De kanske också vill bo bland svenskar. Ja, men, det är en stor dröm för oss som har växt upp i Rinkeby. Vi drömmer om att få bo bland etniska svenskar. Ja, bo fint. Jag säger inte att de inte ska göra det. Men jag tror att vi gör ett misstag om vi talar om för dem att anledningen till att ni inte bor på Strandvägen, det är på grund av rasism, diskriminering, att majoritetssamhället inte vill ha er där. Nej, det är bara pengar. Ja, alltså det är klart att pengar spelar roll också. Ja! Jenny har bara på med svenska, vi från Rinkeby. Vi vill också bo fint. Alltså, nu ska jag försöka uttrycka mig fint. Har hon väldigt låg IQ? Eller är hon kommunist? Det låter på henne som om hon tror att den här segregationen ska vi nu göra någonting åt genom att kasta ut hälften av svenskarna som har köpt sina mångmiljonvåningar på Strandvägen och ge dem till afghaner och somalier som kom i förra veckan. Det låter så ju. Ja, och det finns ju uppenbarligen en sån strömning som förfäktar det, för att om du minns i somras när den här Strandvägen-debatten rasade som värst, då var det ju, då dök det plötsligt upp artiklar om att så här debattartiklar där människor med utländsk härkomst tyckte att anledningen till att de brände bilar och så, det var att de inte hade någon sommarstuga när de växte upp. Kommer du ihåg den? Jag minns inte vem det var som skrev just det nu, men det var en massa sådär, ni svenskar har en massa saker som vi inte har och har så mycket bättre än vad vi har, och därför är vi avundsjuka, och det har vi ju konstaterat att det är det ju många som är, och det kan man ju vara, men liksom att som Panshir är lite inne på här, men han blir så ställd att han kan inte riktigt formulera motargumentet. Ja. Det jag tror att han vill säga, det är att du kan ju inte komma ny till ett land och förvänta dig att du ska ha exakt samma saker, samma rötter, samma ekonomiska tillgångar, allting som människor som har bott i det här landet i generationer. Karl-Oskar och Kristina, när de klev av på kajen i New York, hade ju ingenting mer än två tomma händer och att de fick köpa då lite billig mark och sen odla upp den själva. Mm. Det var det USA erbjöd. Vi har landet, vi behöver människorna, liksom, så kom ni. Det är ju liksom, människor som vill kämpa sig till en bättre tillvaro och beredda att arbeta hårt för detta. Ja, och det är ju därför som du sa innan när vi pratade, att det är därför det är så många folk med svenska efternamn som sitter högt upp i olika domstolar och myndigheter och liksom politiker och så. Därför att den svenska strävan tog de med sig till USA. Här har vi tvärtom människor som inte strävar efter någonting utan vill ha allt, som är som fågelungar som bara öppnar munnen och så ska vi kasta ner saker till. Och som dessutom inte bryr sig om hur det ser ut, som kastar saker överallt, som bränner bilar, som gapar och skriker och kör rally. Inte 17 vill vi ha dem boende på Strandvägen eller på andra gräddhyllor. Jag tror ju att det finns, och det vet jag att du också tror, att det finns en anledning till att det ser ut som det gör i shithole countries. Och det är lite olika saker visserligen. Det är, jag säger inte att det bara beror på en enda sak. Men vad som är gemensamt för många sådana länder, det är att, och det har ju till och med Muslimska brödraskapets andlige ledare Yusuf Al-Qaradawi påpekat argt i sin fredagspredikan. Det är ju, han sa, vi jobbar ju inte, vi araber jobbar ju inte. Kolla på västvärlden, de jobbar ju som galningar. Det är klart de har saker. Vi i den muslimska världen måste bli bättre på liksom, du vet, vi sitter bara och dricker kaffe och så här, hans ord nu, inte mina. Nej, alltså. Och det köper det som västvärlden uppfinner och producerar för att de har fått sina oljepengar.
Och där kommer det in lite andra faktorer. Det är klimatfaktorn. I varmare länder är man kanske mindre benägen att jobba stenhårt. Man blir trött av att det är väldigt varmt. Och det finns ju sådana klimatteorier. Du vet att det har också påverkat evolutionen på olika sätt och bla bla bla. Men alldeles bortsett från det så tror jag att jag har fått en känsla av att en del människor som kommer hit har verkligen en total avsaknad av förståelse för att anledningen till att Sverige är ett rikt land är att våra förfäder har slitit som galningar i hundratals år för att göra det så. Det är inte någon manna som har regnat från himlen, det är svenska folket som har med extremt hårt slit byggt upp det vi har nu. Precis, och det är inte så konstigt för att många av dem kommer från länder där man har lågt IQ. Och dessutom har svenska myndigheter dyvlat på dem att vi kan ingenting och vi vet ingenting och det har bara blivit så här. Precis, och det är liksom från båda delar som den här vrångbilden har kommit. Absolut, och det är ju Panshiri inne på också där, att jag tror inte han lyckas ju få in den sylen i världen, att jag tror inte det är konstruktivt att inbilla dem att det här beror på rasism. Nej. Om vi snabbt ska kommentera första delen också bara, Ingrid, när hon säger att det är ju jättehemskt och att unga killar ska göra lumpen, för då blir de ju som Alexandermördarna och Mattias Flink, massmördaren i Falun. Alltså det är så dumt. För först så säger hon att det är en så liten minoritet som gör lumpen, så det måste vara fler som forskar på djuphavsfiske. Det tror jag då sannoliken inte att det är. Men poängen är ju att det svenska försvaret håller på att byggas upp igen. Tanken är väl, får vi väl hoppas, åtminstone från en del partier, att snart ska en majoritet av de svenska ungdomarna göra militärtjänstgöringen. Och det är ju då ett fantastiskt sätt. Och jag menar alldeles oavsett om det är få som gör det nu, jag tror det är jättebra, precis som man säger, för någon kille som vill komma in i det svenska samhället men som kanske inte har träffat några svenskar i skolan och sådär. Det är fantastiskt. Ja, och då ska de lära sig montera ihop automatvapen. För då blir man kriminell om man lär sig hantera automatvapen. Alltså det är så snurrigt resonemanget som man blir helt... För han har ju helt rätt i det, att det, skillnaden mellan att studera djuphavsfiske och att göra lumpen, det är att göra lumpen är en upplevelse som för det första så tar det typ ett helt år. Där du vävs in i en grupp och stöts och blöts med dem och ni kämpar förhoppningsvis mot ett gemensamt mål, blir vänner. Och som han säger, man har en minsta gemensam nämnare i att allt det vi gör i den här gruppen gör vi för Sverige. Det gör vi för att hjälpa Sverige, rädda Sverige. Man kan göra vapenfri tjänst, som han också påtalar, om man nu inte tycker om vapen och så. Men att det här är en uppgift som kan få människor att smälta samman och hitta en mening med livet. Men då måste man ju vilja lägga in den brasklappen här då, att man måste ju liksom gallra väldigt hårt. Det ska ju inte vara såna här kriminella... Men det säger han ju faktiskt också, att man gör ju säkerhetsscreening. Ja, precis. Liksom. Men nu vet vi ju hur försvaret styrs idag och att det handlar mycket om att man ska få in så många invandrare som möjligt. Så jag är inte så säker på att den där säkerhetssorteringen... Men som idé är det ju fantastiskt. Att vad kan vara ett bättre sätt att visa att jag har tagit emot den öppna svenskheten. Jag vill bli en svennebanan. Jag vill försvara Sverige. Jag är beredd att offra mitt liv för mitt nya land. Det är fantastiskt. Det är karaktärsdanande naturligtvis. Och vi lämnar det domstruten därhän. Vi vill liksom bara delge er detta för de som inte på Twitter kanske har missat det. Och vi kan ju tillägga då också att Alexandra Pascalido själv var ju helt knäckt över att folk tyckte att hon betedde sig så korkat och skyllde genast på Mustafa Panshiri som hade piskat upp sin hatsvans. Nu var det bara det att det enda han skrev var typ intressant debatt med Alexandra Pascalido eller någonting sånt. De kunde inte bli mer neutral än vad han var på Twitter. Men och det här som att folk tycker att hon är korkad för att hon faktiskt beter sig korkat, det föresvävar inte Alexandra Pascalido. Hon är ett offer. Vi går vidare till Australiens fall, Ingrid. Vad i
hela fridens namn är det som pågår där nere? Ja, det är någonting konstigt, för att redan från början så har just Australien varit det mest bizarra landet. Mm. Alltså de har en väldigt stor landyta men inte jättestor befolkning. De stängde landet. Det var liksom ingen fick komma in, och det är ju smart ju. Vi lät ju en massa plan åka in, men ingen får heller lämna landet. De är helt galet skräckslagna för detta virus som i dags dato, eller för ett par dagar sedan, totalt hade dödat 1244 människor. Mm, av en befolkning på 23 miljoner. Ja, och i Sverige har vi snart 15 000 döda. Vi vet alla vad det beror på, men i alla fall. Det finns liksom ingen anledning att bete sig så som de gör. Men de har redan från början varit helt hysteriska. Och det var lockdown och folk har inte fått lämna sina hem. Och man har, jag tror de hade sådana drönare också över dem som liksom övervakade dem. Det hade de i England också i sig. Men det har varit helt crazy. Och de hade till och med, Ingrid, får bara bryta in snabbt och fråga om du får bekräfta om detta stämmer. Det var väl så här dessutom under de här mest brutala lockdowns i Australien, att du fick inte ens gå ut med hunden eller gå ut och motionera i Victoria, som är väl den mest drakoniska delstaten. Det fick man ju göra i Storbritannien, fick du gå ut, vad jag vet, åtminstone en gång om dagen, och de som hade hund fick ut och rasta hunden och sådär. Hunden fick bajsa på golvet. Ja, det var så många konstiga historier. Vi såg något litet klipp för något tag sedan om att folk är ju så desperata så att de vill inte göra något annat än supa. Ja, just det. Och så får de inte gå ut och handla, men då kommer det ju genast företag som erbjuder sig att köra hem. Då införde de regler om att du fick bara köpa hem en flaska vin och sex öl eller vad det var. Ja, men hallå, och eller det var en flaska vin eller sex öl eller en liten kvart sprit. Men jag menar, bara, det är bara tanken på att staten ska bestämma hur mycket du får dricka. Och varför skulle de nu inte få göra det om det är någon slags folkhälsa? Men då får ni gå ut med någon kampanj och så får ni sluta och vara så elaka mot era invånare. Robert Mattiasson har skrivit en artikel i Nyheter idag. Och den har rubriken "Varför så tyst om polisvåldet i Australien?" Och det kan man ju verkligen fråga sig, för det här är ju ytterligare en kuslig aspekt av detta, att det enda vi har hört om de motdemonstrationer som har börjat poppa upp och om kravaller och allt här, det är alltså från polisens perspektiv. Oh, polisman skadad, fick en sten på benet och sådana grejer. Och jag menar, är det någonting som svenska tv-program, nyhetsprogram brukar älska, så är det polisbrutalitet i andra länder. Men jag har inte sett en sekund, nu sitter jag inte och tittar på de programmen, men sånt hade ju uppmärksammats på Twitter och så, och då hade jag gått in och tittat på SVT Play. Men nej, utan det här ska bara tystas ner, därför att, och det här är förklaringen, det händer ju i ett land som är som vårt. Skulle det då kunna hända här också? Och det står inte på deras agenda att svenskar ska förstå att så kan det bli här också. Det kanske blir så snart. Eller, Ingrid, så är det det här att ingenting får gå emot det officiella C19, nu säger jag inte sjukdomens namn, narrativet överhuvudtaget, i linje med den här intervjun som vi såg med psykologi, den belgiska psykiatriprofessorn, vars namn jag inte kommer ihåg nu, men det kvittar, vi kanske fått återkommer till dig på fredag, som menar på att det som händer nu, det är en vad är det han kallar det? Mass formation kallar han det. Ja, precis. Alltså att folk formerar sig, men han pratar ju inte om massans psykologi och masspsykos och så. Masspsykos, men brukar man säga lite slarvigt kanske, men att han menar ju då på liksom att det är precis det här som har hänt i totalitära stater som Nazi-Tyskland, Sovjet och så vidare. Det är då att massans psykologi, om vi ska sammanfatta det snabbt, funkar så att
När den här psykosen, som inte är någon psykos, men hypnos kallar han den. När det väl är igång så får ingen säga någonting som går emot det officiella narrativet. För det är alldeles för ångestframkallande för deltagarna i den här sekten då, eller den här formationen. Och jag undrar om detta också kan vara en sån grej att det här ser inte så bra ut för myndigheterna i Australien och för liksom... Du vet, pro-V-folket. Mm. Så därför så ska vi inte kommentera det heller. Fast det egentligen inte har med själva sprutan att göra, till exempel. Så har det att göra med hur man förhåller sig till C19. Mm, och därför precis. Kan ingen kritik till och nu, jag vet inte, nu måste vi visa er hur det har sett ut. Och vi ska börja att visa hur kravallpoliser, det är bara ett kort klipp, men hur det ser ut på gatorna i Melbourne. Australia, can Australians not afford better quality camera footage? The camera footage of these Australian videos is so bad. But look at this. What do they think is happening? I mean, these are basically terrorist police coming out and killing people who don't like vaccines, basically. Anyway, there's loads of videos now of people getting beaten up in alleyways, thrown through windows. Just I'll show them later. Alltså, det är ju stridsvagnar. Och det hänger poliser i klasar på de här stridsvagnarna och kör omkring på nästan folktomma gator. Om inte det är till för att skrämma befolkningen så vet jag inte vad som är det. Det är ju helt, och för 1400 döda, Maria! Ja, nej, fast det är ju inte det det handlar om, som sagt, var längre. Vi har ju lämnat all sån rimmer och zoner och logik och så. Nu är det ju liksom helt andra mekanismer som är i svang här, va? Och vi såg ju Duran-killarna, Alex och Alexander, pratade om det här häromdagen, och då sa Alexander McCurris att det är så när man väl börjar implementera en totalitär regim, totalitär retorik och totalitära åtgärder. Då måste du fortsätta i den riktningen. Mm. För i samma sekund som du släpper lite grann så kommer folk att göra uppror, därför att då har de redan börjat hata dig. Så det enda du kan göra är att, och det var ju precis det som hände när öst föll, Östeuropa och Sovjet föll. Så fort, vad heter han med födelsemärket på huvudet? Gorbachev, så fort han började liksom lätta upp lite grann i Sovjet. Du kommer ihåg att i början var det inte några stora grejer som hände. Men så fort han började släppa efter lite grann så bam, så hade allting rasat ihop på ett år typ, eller ett halvår. Precis. Men man måste också fråga sig så här, eftersom vi, och inte bara vi, utan väldigt många drar slutsatsen att det här är någon slags organiserad apparat bakom detta. För det är liksom alla länder i hela världen, utom några utbrytare i Afrika och Sydamerika. Mm. Men västvärlden och stora delar av resten av världen agerar på samma sätt. Lite i olika varianter. I Sverige har vi inte haft lockdown och vi har inte stängt skolorna och så. Va? Men varför har... Det känns som om de har valt ut Australien och Nya Zeeland som någon slags experimentländer för att se hur snabbt kan man införa ett totalitärt samhälle. Och frågan är varför de har gjort det. Ja, då var vi lite inne på geopolitik, att de ligger ju nära Kina och USA vill ha så mycket aktivitet där nere som möjligt nu, därför att eventuellt så stundar ett krig med Kina. Ja, precis. Det finns sådana teorier. Men vi ska se ytterligare ett klipp om Australien. Och det här är någon som har satt ihop en massa sådana här misshandelsfilmer. Ni som bara lyssnar för kommer ju tyvärr inte få så mycket ut av detta. Men den personen, farbron, som pratar sådär inklipp, det är alltså Australiens premiärminister Scott Morrison. Och det här talet höll han inför FN här förleden, eller till FN, i någon sån här konferens som de hade. Och där stod han, hade han så mage att stå och utgjuta sig över vilket frihetsälskande land Australien är. We are a proud liberal democracy. We believe in a world order that favors freedom. And that's... Thank you, Mr. President. Så
alltså det här är så otäckt så jag vet nästan inte vad jag ska säga. Som sagt, ni som inte såg, alltså, vad, när han pratar i detta upphöjda, Australien var ett av 8 länder som stod upp för mänskliga rättighetsdeklarationens införande. Vi tror på minoriteters rättigheter, kvinnors frigörelse, bla bla bla. Och under tiden så vevas de här filmerna på hur vanliga australier blir nerklubbade av poliser. Hårdhänt, brutalt behandlade, och det sista man ser är 100 poliser som går med dragna automatvapen och en stackars kar med munskydd och en plastpåse och håller upp händerna så här. Det är skitläskigt. Vid åtminstone 2 tillfällen säger jag att de stampar folk i huvudet, vilket är fullständigt livsfarligt. Yeah. Och jag hoppas ju att det åtminstone renderade någon typ av anmälan och gärna avsked, men det ska man kanske inte hoppas på. Men alltså, det är övervåldet de använder, och vi har ju sett rätt mycket klipp nu med olika, just när du vet, folk står med småbarn och alltså så här, gamla tanter och de... Vi har ju, ibland har vi gjort oss lite lustiga över att polisen i Sverige använder den här liksom deeskaleringstaktiken, den här dialog, man har alltid dialog, poliser och bla bla bla. Och man kan tycka vad man vill om det, men vad som är helt klart på alla de här bilderna vi ser från Australien, det är att polisen har ingen som helst intention av att lugna ner de här situationerna, utan tvärtom så eldar de ju på dem. Ja. De jagar ju upp folk ännu mer, ser man ju i många såna här situationer. Mm. Och varför? Det är, jag menar, alltså är det inte så att den svenska polisen använder dialogmetoden mot de riktigt våldsamma, men tar i med hårdhandskar mot fredliga svenska pensionärer? Jo, så kan det ju vara. Men man tänker liksom att när det handlar om en kvinna som står med ett litet barn eller om en gammal tant med rollator eller så kanske man kan ta det lite lugnt. Tänker jag. Ja, det är väl klart. Nej, men alltså det har ju alltså fåglarna sagt det mig flera gånger. Det handlar ju om att polisen vågar inte ta i med hårdhandskarna mot invandrardemonstrationer. Därför de vet att då börjar de slåss. Det kan bli upplopp och det kan bli huvudvåldsamt och det kan pågå och det blir ett upplopp i veckor i förorterna då. Mm. Medan däremot svenskar gör ju inte det, så de kan man behandla, och då kanske man kan ta ut sin frustration på dem också. Banka på dem lite grann och köra ut dem i skogen så de får gå hem. Det är så jävulskt otäckt allt detta, Ingrid, och det som sipprar fram ändå på sociala medier, det kan vi ju räkna kallt med kanske 1% av vad som verkligen har teamat i verkligheten, för folk hinner ju naturligtvis inte filma allting som händer. Så att, men vad som är helt klart är ju att också att de har bestämt sig för att nu är det the way of the fist som gäller. De ska skrämma australierna till underkastelse helt enkelt. Precis, alltså det kommer inte dröja länge förrän det är en fullt utvecklad totalitär polisstat. Nej, tyvärr är det så, och det är ju många som reagerar på Twitter bland annat över det här såklart, och som undrar hur kan detta hända i ett, jag menar att kineserna är helt crazy mot sin egen befolkning och typ svetsar igen deras dörr när de har covid-lockdowns och sånt. Det är ju inte någon som blir förvånad över det, men det här var ju fram till för 18 månader sedan ansågs vara ett civiliserat land och kanske till och med ovanligt sådär avslappnat. Mm. Du har ju varit i Australien, jag har ju inte det, men du har ju faktiskt varit i Melbourne och det stämmer väl den här good day mate-grejen? Ja, absolut. De är väldigt vänliga, väldigt öppna och det är en sån skön stämning. Men, ska vi kanske säga. Men alltså, vi måste absolut visa klipp på fredag med den här Mattias Desmit eller någonting sånt heter han, den här psykologi eller psykiatriprofessorn som pratar om hur totalitära samhällen uppstår. Och om jag förstår honom rätt så menar han att det är egentligen alltid vad makten vill. Och nu har det kommit ett tillfälle, men totalitära stater bryter också samman, de förgör sig själva, men det är lite olika saker som gör hur länge den här liksom, staten kan upprätthållas. Men det är nog så att de vill egentligen alltid bestämma. Det här med demokrati kommer tyvärr att visa sig vara ett ögonblick i historien. Mm.
Ja, han pratar om det också, att alla de som har dratts med i den här masspsykosen, de vill också att det här ska fortsätta, för nu har de hittat en projektionsyta för sin ångest. Ja. Oerhört intressant intervju. Vi får mala den lite och bearbeta den till något fint klipp till på fredag, för det var väldigt intressant och väldigt bra. Det här är som sagt en psykologiprofessor som dessutom är statistiker. Han har också en examen i så här, hur man behandlas. Och det var därför han blev misstänksam ganska tidigt under pandemin. Därför att han började tänka så här, men va? Det här kan inte riktigt... Det var siffrorna som fick honom att bli skum på saker och ting. Ja, och apropå detta, Ingrid, så är det ju så att vi har ett stående inslag i vår program som vi kallar Sprutnytt, och det kommer inte att vara med på YouTube efter premiären, eller rättare sagt dagen efter, alltså tisdag någon gång, så kommer Kasper att klippa bort det, för det är nämligen så att YouTube stänger av oss annars. Mm. Nu är det gissas vad vi har dratt över idag. Ja. Och innan vi knyter ihop säcken så vill vi uppmana alla som lyssnar och tittar att göra vad? Ja, och tänka på att uppmuntra oss och se till att vi kan fortsätta vårt opinionsbildande Sverigeredande arbete. Och på ingridomaria.se så hittar ni swishnummer, bankgironummer, donorboxen, bli gärna månadsgivare och medialink-knappen för lite mindre belopp. Stort som smått mottages med stor tacksamhet. Det gör det verkligen. Vi önskar alla en trevlig vecka, så hörs och ses vi igen på fredag. Gud välsigne er. Gud välsigne er.